omkull där eller? Ja, det där var ett riktigt stort gäng som kom. Men de erbjöd inte någon skottchans. Det var bara hindar och kalvar som stod om vartannat. Och nej, det var alldeles för rörigt. Så att, men sen kom det 3 hindar eftersläntandes som fick på en träff som tog lite långt bak. Men jag försökte ett skott till, men jag tror inte det tog. Men den första var en tydlig träff. Men den kommer att lägga sig där. Kul start. Välkomna till ett nytt avsnitt av Bra jakt. Det är så spännande här. Jag glömde hälsa er välkomna förra gången. Kom det ett gäng hindar och någon ung skovel och stånghjort. Tyvärr lite för liten gata och med solen i ögonen. Så att det verkar vara lite, det är ett nytt pass där. Så att vi får testa det lite. Har lite utvärderingspunkter. Men Jesus, vilken start på den här dagen. Plötsligt händer det igen bara. Kom det smygandes sugga och brungris. Kulting. Kändes bra. Så att jag borde ligga där. Johan till Oskar. Sugge och kulting var förbi. Jag sköt på vildsvinet, eller kulting, men det är väldigt liten lucka här så att vi går ner och kikar på den. Vi har ju ingen nära oss här. Bra tjej. Ja, den var död. Håll. Står lite själva här. Så vi gjorde det klart med Johan, jaktledare, att vi kunde lämna passet och gå och reda ut här lite. För vi har lite mycket som har hänt här nu. Vi har ju den påskjutna doven. Så nu kommer hundförare här och ska kika. Är hon på något där? Ja, den låg där va? Jag tycker jag såg något som gick en kulle. Ja, kul. Min kompis Jens som går med sin unga hund. Vi sköt ju ett skott på den. Jag såg att det tog
mer åt mitten på hjorten än där framme där det ska sitta. Men ändå tillräckligt liksom för att det ska vara en dödlig träff. Och sen så stod den och vackade, krummade lite. Och sen drog kompisarna, de 2 andra hindarna. Och då eftersom de är flockdjur så hängde den på. Och sen såg jag 2 hindar gå upp. Och sen var det någonting som såg ut som att det välte i luften bakom den här björken som vi inte ser. Och ja, vi var ju framme och tittade. Men när man lämnar passet är det ofta svårt vilket man ju bara får göra när man har stämt av med jaktledare och så vidare. Men när man lämnar passet då är det svårt att referera till var man såg saker man tappar linjen. Så att bra är egentligen att alltid stå kvar i passet så att man kan peka. Där gjorde jag det, där såg jag det och var liksom lite dirigent. För nu var vi nere och tittade där borta. Och den låg ju, vi måste ha gått 10 meter från hjorten när vi var och tittade förut. Så att lärdom. Låt någon annan, först klampa inte runt och sen låt någon annan titta så att du kan dirigera. Ja, då har vi brutit första såten. Nu ska vi motionera och släpa lite vilt. Då har vi skjutit med Power Blade Pro. Alltså Sakos kopparkula för långhåll som vi även tror är bra för drevjakt. Och vi ska gå och titta lite på den här hinden som är förhållandevis dåligt skott faktiskt. Men där den nog har expanderat fint och den har inte gått långt. Även med ett skott som sitter lite för långt bak. Ska vi se här. Det är inte så dåligt skottet. In är det ju faktiskt inte alls dumt. Det skulle kunna vara något längre framme absolut i träffområdet. Men reaktionen var nog att hon stod lite snedare än vad jag trodde. Ja, titta. Här har vi ju ut långt bak så att den har ju liksom diagonalat genom djuret, missbedömde vinkeln. Därav reaktionen på att den krummade till, vilket var det jag såg. Så att skottet, där jag siktade tog det ju, fast den var ju vänd åt, vänd helt enkelt. Så att, härligt. Här har vi kultingen. Det som en bra lärdom, eller som man kan ta med sig så här efter. De här kom ju ganska ljudlöst, de här vildsvinen. Och så sköt vi på kultingen. Och efter det så började den att liksom låta väldigt mycket. Sen sprang väldigt oförsiktigt. Det knakade som bara attan. Och det kan ofta vara ett tecken på att de är hårt träffade. Och sen blir det tyst. Så jag upplevt det väldigt många gånger att djur man har träffat bra men man inte vet. Då är det ett jäkla brakande efter skottet. Och sen blir det tyst. Och de blir egentligen inte, visst du kan höra att de är lite oförsiktiga för att de springer på. Men här var väldigt mycket brakande. Från att ha kommit ljudlöst till att vara helt oförsiktiga. Så att det är en sån som man kan ta med sig som ett tecken på att det har varit träff. Det är absolut ingen garanti, men i det här fallet var det rätt. Här fanns inte så mycket att fundera på. Okej, då tar vi och laddar. Vi har delat så lite semi-pirr och så ut till pass ifall det står någon när det kommer ut. Så vi smyger bort. Se, vi ska stå på ett hyggeskant.
Vänta upp lite avstånd. Det blev mycket action på en gång här riktigt. De kom, hörde de inte, utan bara helt plötsligt dök de upp nära här. Och sen fick de vind av oss ner här och kasta. Men jag hann på ett skott på kalven innan. Och sen kom ju det här jättegänget in i såten som tydligen. Så förhoppningsvis får vi mer av i matchen. Det här är väldigt dålig mark, så idag får vi skjuta hind och kalv jägarmässigt. Det vill säga att man skjuter kalv före man skjuter hind. Och sen inga handjur, det är sista dagen före brunstuppehållet, så att vi sparar dem till efter brunsten. Och sen så får vi skjuta vildsvin, brungris, och om man ser att det är en stor fin galt. Och så har vi en älg, ett hondjur, vuxet hondjur, eller en kalv av 2. Och kalv på kron och mellan hjortar, alltså så 3 till 9 taggar räv. Det finns lite att välja på. Det blev lite action, men jag fick in, tror jag sköt framför på kalven första och sen såg jag att jag träffade andra och så sköt jag tredje för säkerhets skull. Om jag inte går omkull så brukar jag alltid skjuta tills om man inte är säker på att man ser träffen, att då skjuter jag ett skott till. Och sen så blåser så mycket så jag tog tag i bössan och sen så de fattade ju inte varifrån det small med tanke på att vi hade ljuddämpare, så att de där, när de fick lite tid på sig, bestämde sig för att komma tillbaka, och då passade jag på att lägga mig ner här på hällen och ta ett stöd så jag kunde få ett säkrare skott. Kul! Så vilken dag! Så ni såg där med hindarna och kalven där som kom, så förutom att man skyddar hörseln så är ju en stor fördel med ljuddämpare, det är att mynningsknallen försvinner. Så att när man skjuter så här som vi gör nu in mot ett berg i en grop så här, då har de jättesvårt att uppfatta varifrån ljudet kommer ifrån. Så när det small och sen blev det lugnt, de såg oss inte,
Då vände de ju och kom tillbaka mot oss, vilket är ju helt irrationellt. Och det är sånt som kan vara liksom effekten av att använda ljuddämpare. Att de har inte koll på riktningen och det kan ge fler chanser, precis som det gjorde. Jag tror det kommer vildsvin här, Det här kanske var någon annan. Eller så kommer det vildsvin här. Fan kom den ifrån? Hopp. Ja, som sagt, det var bra skotttecken även på den. Men när de inte lägger sig, då får de en till. Första var ju ganska brant vinkel snett bakifrån. Så att, men den där, vi hörde en rapport på radion om ett vildsvin. Och sen så stod jag och kollade bakåt och så var den tydligen framåt. Då bryter vi andra såten. En händelserik sådan. Där vi har 2 dovkalvar, en dovhind och en brungris ligger. Så nu är det bara att börja släpa igen. Vilket man så gärna gör en dag som det här. Utgångshål på första skulle jag tro. Och sen har vi en strykare, faktiskt nummer 2. Men det kändes bra första och den tecknade bra. Men ja, man vet ju aldrig. Så då blir det för att försöka säkra upp. Så att ja, slutet gott, allting gott. Ja, här är kalven på plats. Sitter i alla fall ett bra. Jag tror att det var andra skottet. Att jag sköt framför på första. Det är andra. Och sen sista vet jag inte om det. Det var mer för att försöka följa upp. Men jag tyckte mig se en bra träff i andra. Så att det var mer av säkerhetsskäl helt enkelt. Så vi ser, ska vi ha hinden här uppe också. Ja, så att kom lite snett ner så att ut här ungefär, in lite snett fram bra i bogen så att det var ju på lite längre håll och gick ner så att det egentligen den går in i skottet. Jag ser att den kommer ut i luckan så att när jag var på väg in i liksom tänkt träffområde då tryckte jag av pang så fick den gå in i kulan kan man säga. Så att det är ett sätt man kan skjuta på om de är lite i rörelse på lite längre håll. För det kan vara svårt och lätt att stanna att man låter dem i små luckor gå in i skottet. Att, ja, kul! Ska vi bara släppa klart det här. För en gångs skull här i kanalen gå med hund. Det är faktiskt det som jag gillar mest att göra. Jag har ju 2 korsningar. Kompis har ni träffat förut. Han är 6 år och Loke är 12 så han är egentligen pensionär. Så han är bara med ifall att det blir något stöket som måste hand om. Men nu står vi inne i såten och väntar på att släppa. Och vi är ganska nära en fotoplats där det brukar vara vildsvin. Så att häng med in i skogen.
Du får vänta, Lucky. Du får vänta. Veckans tittarfråga är gissa rasen. Vi kallar det för jakthund. Kompis, varsågod. Det är ofta lite så här fjant i början. Ut, kolla läget. Sen så brukar de gå ut och söka lite bättre. Så vi hänger på och inställer oss någonstans så att om det blir bra upptag så att man kan kanske komma åt någon hjort eller vilse. Det är bra, det är bra. Jag tar bissen. Det är bra, det är bra. Vi tar en lov så går vi ner och hämtar vind. För det är så svårt för hundarna att springa i vind hela tiden. Då kommer de alltid springa rakt på dem. Går man ner så man har vinden i ansiktet då har de liksom chans att fånga upp dem i lite längre i förväg. Kom hjortar. Vägen. Där var den. Kompis, kom du med något här till husse? Det var ju bra. Va? Snyggt. Snyggt kompis, snyggt. Bra. Bra. Bra gubben. Duktig kille. Duktig kille. Inte bita. Bra. Tack. Duktig kille. Så duktig kille. Ja, det var ju kul. Jag hade han ju som... Det var de som fintade honom och så var han väl i löpan efter dem. Så det var liksom inte drev på det sättet. Men det går ganska fort när han driver dem. Så att det brukar vara svårt att skjuta när det faktiskt är drev. Så det här var ju perfekt att de försökte smita undan för honom. Så att, men det är viktigt att ställa sig när man väljer ställen att stanna på. Att man ser att man har kulfång. Nu känner jag ju till terrängen ganska bra. Så jag vet att det är berg och en ås här bakom också, så hade vi bra kulfång och skjuta ner här. Så att det var ju perfekt. Annars är alltid det farliga när man går och skjuter, det att man måste ha koll på terrängen och var man har sina polare i skogen. Nu markerar ut den här så kör vi vidare. Nu kommer en hund till här. Ofta när man kommer till marker man kanske inte har varit på innan så ser att de har jättefina planteringar. Och då kan man också ofta se
in i planteringarna. Det här är perfekt. Gräs och gran. Så det har fått liksom bli lite äldre här inne. Nu har det ju röjts runt en hel del här av hundarna redan. Men här är ju så här riktigt het terräng. Duktig pojke. Bra kompis. Bra kompis. Bra. Ska vi köra ut något här då? Och den är skadad. Jag vet inte om det jag tog. Johan, det var en dov som det var blod eftersom jag tror inte jag fick in någon smäll. Men... Nej fan, här, kolla. Nej, jag fick in en bra smäll. Ja Johan, jag fick den. Det är asmycket blod här. Johan till Oskar. Ja, jag fick den. Jag ska kolla, det är jättemycket blod där och det är inget snack. Men jag ska kolla, det måste varit in. Bra kompis! Hittade du den? Den där är svarta. Ja, hon tyckte den var rolig. Ah, så bra! Ja då. Ja, duktiga hundar. Där gjorde vi en välgärning. Vi hade en kompis här i såten som har skjutit på en dov som hundarna var efter men hittade inget. Vi har inte gjort något eftersök men hundarna som har haft efter har liksom inte gått på något. Så gick vi här och kommer upp en hind. Det blev lite tumult. Alex var lite här i vägen. Men då kommer det upp så i solen så jag ser att det är blod långt fram på den högt. Och lyckas komma upp så jag får på ett skott på den som kändes OK, kanske lite lågt. Men det tog uppenbarligen helt perfekt för att det var bara full gata med blod. Och det är en strykare. Det första skottet är ju oklart vilket håll, men det ser ut att vara skjutet. Här har vi ett hål in i benet. Kanske splitter upp här. Så att det är ett benskott skulle jag säga i första. Det var nog det vi såg när den kom springandes från andra hållet. Att det var det här som lyste i solen. Och sen, perfekt. Alltid skönt när man löser sånt här direkt. Så att det här kunde bli stökigt eftersök om man inte hade sprungit på den här. Skönt, bra kompis. Du är en duktig liten kille. Ja, duktig liten kille. Hittade du den? Ja, är du husses kille? Ja, bra. Duktig kille. Är vi klara där? Bra. Ja, det var så duktig. Ja, det var så duktig. Ja, vad det är roligt. Ja. Och där bryter vi sista såten för dagen. Hur sammanfattar man en så händelserik dag som idag? Det är fantastiskt mycket vilt, fantastiskt väder och jag har fått gå med hund också och varit väldigt framgångsrik. Som sagt, som jag sa inledningsvis innan vi släppte här, att det här är det jag faktiskt tycker är det roligaste med drevjakten. Det är när man får gå med hund
och vara liksom delaktig. Det är alltid kul såklart att sitta på pass och skjuta, men här känns det mer som jakt för min del. Det har varit utmanande pass idag. Det har varit nya pass som jag provat. Det har varit tillfälliga pass på hyggen, vilket har gjort att viltet har kommit med kanske små skottgluggar, ojämn terräng. Kanske har gått åt några fler skott än jag hade önskat, men det har ju gått bra hela vägen. Så att ja, jag måste vara väldigt nöjd med dagen. Den enda som inte är nöjd med dagen, det tror jag är Loke som har suttit i bilen. Men han får en lång promenad ikväll istället och så får han jaga på onsdag. Hoppas ni tycker att det är kul att titta och att vi ses snart igen.